God morgon, glada gänget. Hur smakar frukosten? Underbart. Det är en klassisk semesterfrukost nu, eller just för den här semestern. Stekta ägg, små yoghurtar, bröd. Och juice är ganska nytt i och för sig. Men Oskar, vad är det? Gröt och knäckebröd. Vi ska snart ner och bada, så vi ska bara byta om och sånt. Sen är vi redo. Vägen ner till stranden är en dryg kilometer. Men det gör verkligen ingenting, för vi går ner och lyssnar på musik. Vi har det gött. Plus att det är en otroligt fin sträcka. Titta på det här. Det var så bra klippor, ni måste testa. Verkligen. Värmen idag är helt otrolig. Vi klarar inte av det, vi måste ha glass. Så det letar vi efter nu. Citron vill jag också. Hur smakar det, Oskar? Jättegott, det smälter. Det smälter, det är så varmt. Äntligen glass. Har du citronglass, det är jättefräscht. Nu är vi tillbaka på stranden igen. Wow. Det är dock svårt att filma här utan att få med någon naken kvinna, tror jag. Eller halvnaken. Jag vet inte om jag kan filma här så mycket. Men vi sitter och vi ska sola och bada nu i alla fall. Släng. Släng dig, Kajsa. Nej. Frida. Och nu är det min tur. Solen börjar gå ner. Det är så fint ljus. Titta på det här. Där är en kryssning. Där är en kryssning. Där är en kryssning. Där är Oskar. Hej och välkomna till vårt matlagningsprogram. Ikväll ska vi göra klyftpotatis och... Vad heter de där snitslarna? Snitslarna. Vi har hängt på stranden typ hela dagen. Ätit glass. Solat och badat. Här är snitslarna, kolla. Ost i. Snitsel på utsidan. Vad kan gå fel? Har vi lite feta potatis här till det. Så här kommer en tutorial till hur man gör den här extremt goda måltiden. Skölj potatis. Lägg potatis i skål. Skär potatis i klyftor. Skär morot. Lägg potatis i form. Lägg morot i en form. Salt, olja, ugn. Så gör man de perfekta potatisklyftorna. Okej, först och främst så glömde jag faktiskt filma när vi stekte snitsen och när vi åt. Så det fick vi ingen reaktion på, och sen glömde jag nog filma ett slut också. Så det här får bli slutet på vloggen. Hej då, vi syns, ha det gött. För jag vill vara din, ska du veta, bara vara din. Margareta står vid din dörr, kär som aldrig förr, men vågar inte.